Ah, yeah. Niños que también. Ay, fue querer. Ah, vete, ah, cómo lo va a pegar. Ja, det är ju jävligt svårt just nu. Kodgudarna skrattar åt oss. Oj, helikoptern, kommer han in? Är de han gjorde ju det som... Ja, exakt. Nej, ja, fan. Kan det komma ett most wanted kontrakt till mig? Ja. Är det något nära för mig, eller? Har du lite cash? Nice. Det går inte snabbt med cashen. Men det är lite grann. Många bäckar små. Här har du ett litet hus också. Ah, här kan du, här kan det finnas jättemycket cash. Ja, det är risken av fan. Ta de här, kanske ta de här sen först. De här är olotade på blå marker om allt det här var olotat liksom. Men det är du som har kontrollen, det är du som bestämmer. Vad ska de här killarna göra? Jag går och tar kontraktet. Kör fan, kör. Nej, fan. Jag är så här. Ny plan. Can y'all need this? New plan? Jag fan vad det här spännande. Du får tillbaka all... Jaha, är det bara en? Mm. Ja, fast jag undrar om ni kanske kan köpa tillbaka nästa, eller hur funkar det? Nej, fan det är folk där. Ja, det är så. Ja, skit i det. Box. Back to plan A. Men vad är det som händer? Om jag ska ju ta det här kontraktet, kom till Buystation, köpa en av er, kan nästa köpa den andra? Nej, det tror jag inte. Den sista? Nej. Det känns OP. För att bara ta sig från punkt A till punkt B. Ja, det var ju folk här borta fightades. Här kommer den där. Han kommer ta kontraktet, han kommer gå för kontraktet. Nej, jag trodde det var ett annat vapen. Han kommer ta kontraktet. Nej! Jag tog det. Jävla svin. Gör det inte! Dö! Där är han! Var han uppe i den här grejen eller? Fan, jag hatar honom. Du har ett most wanted där inne. Nej, jag tar det istället. Jag hoppas ni har kul just nu. Ja, det här är... Oj, ett loadout. Här är... Magisk runda. Magi. Fan, vad han försökt ta över det? Han borde ju få samma som mig. Ja, verkligen. Ja, det är ett par här alltså. Sätt dig i hörnet och vänta. Är det folk här? Ja. Nej. Fuck, sätter de på en UAV också. Hörde du att de hade UAV? Ja. Ta Ghost då. Ta Ghost. Ta Ghost om och sånt. Du har... Vänta, du har supply drop. Är det här bakom dig, ser du? Precis här. Här, vänta, vad fan. Här. Nej, ser du på kartan? Ah, nej, bakom dig. Okej, nu är kontraktet. Ja, jag kommer att ösa för. Nej, ska jag inte ta något sånt? Nej, fan. Nej. Eller? Ni är tre pers. Nej, men ta en låda istället, för fan. Det är ju mer safe. Jo, det går fortare. Ah, okej. Okay. Jag tror inte det. Jag har det här. tre min alltså. Vi kommer inte kunna ta vårt loadout. Men det är lugnt kanske. Vi gör inget. Jag har min deployable cover. Ja, okej, okej. Då åker vi. Men, jävlar. Du kan sätta dig längre bak kanske såhär. Är det någon här? Det är någon här. Jag hör honom. Nej. Aj. Han tog sönder min cover. Rakt under dig nu, rakt under. Slut. Nej! Jag ser en genomgående trend. När vi landar på scavenger contract, då dör vi bara hela tiden.
skit i scavenger. Då är det någon jävel, man landar, man plockar upp några vapen, kommer någon slå en i bakhuvudet, man är död. Vi skiter i scavenger. BB. Det känns som att kvallen har gått upp lite på motståndare. Ja, lite faktiskt. Så vi får... vi får bara hitta... vi får hitta en högre nivå liksom. Kör vi gubbar, kom igen. Kom igen, let's go! Skit scavenger! Vi ska landa här. Vad ser ni på att landa på den där färgen? Nice, nice. Här har vi en scavenger där det kommer vara skitmycket folk. Eller skiter vi. Kör vi här. All right, nu kör vi grabbar. Hoppa in där inne. Hoppa in. Ja, det vi har till lag. Är du seriös? Jag downar en. Där var. Jag hoppar ner. Nej, visst är mulet. I första etage. Här. Han har icke bort. Jag är på väg, på väg. Låg, jättelåg. Kommer. Fitta! Vad är grejen? Tre här. Shit. Ja! Det är mojk! Okay. Nice, jag kommer tillbaka. Nice. Fan, jag fick inget vapen alltså. Du fick dem eller? Ja, ett till mig. Nice. Next. Skönt. Yes.
assault rifle. Nej fan, jag kanske ska ta den. Send. Nej, det är typ, det är råd med båda. Ja, jävlar. Där är folk i Lember. Ja. Någon nära. Det är bara att backa och köpa tillbaka. Han snipar bakom silosarna. Nej, jag går tillbaka och köper. Nej, vi dödar honom. Nej, jag vill bara köpa. Han kommer döda mig. Skit i honom då. Nej, jag ska döda honom. Jag kommer. Jag kan bara köpa en. Jag tar den som är högst upp på listan. Inte att jag gillar en mer än den andra. Det går bra. Ah, jag har råd. Det är lugnt. Ah, nära mig. 34 meter. Han är inne i det huset. Ja, ah, det kommer jag. Vänta. Han står i fönstret inne i det huset. Nej, det var det. Var det inte vapen här? Han är inne i det huset. Han är skadad på sköld. Han är inne i blåa huset, eller? Ja, nej, här på mig. Jag kastar där uppe en flash då, fan där. Det träffar inte. Han är här någonstans. Han är stuckit. Ska jag lämna, eller? Ja, ta honom med. Ska han lämna? Jag tror han kan ha lämnat den som är. Nej, någon som droppar. Bort. Han köpte tillbaka, alltså. Han köpte tillbaka för Bystation. Ja. Jag ser. Är det svaren oss? Break a shield. Nice. Har du inte vapen då? Oj, nära mig. På mig. Lämna. Down. Snake. Kommer bil, akta bil. Han är lei hagle och spass. Han är där bakom. Längre bak där. Framför dig var vi där. Vega. Ja. Ska köpa flits. Fan, det är ett helt gäng här nere just nu. Ja. Akta höger. Jag har bara hagle, jag får inte gjort särskilt. Det är ett helt lag på grön. Akta höger. Yeah. Ja, jag får heartbeat. 38 meter åt det här hållet. Ah, uppe. Kommer en bil. Till right. Fan, jag kollar inte ens ut. Heartbeat 34 meter hitåt. Ja, men de är ett helt lag här nere. Han är nere. Crack, down. Det är en i grönt hus också. Och en där. Japp. Snyggt. Jag ser där bakom en. Jag åker runt där. Jag åker mot honom. Ja. Akta fönster. Crackat fönster. Han är crackat fönster. Han står där på sidan, Ville. På det där huset som du sitter på nu. Jag crackar honom. Jag kollar på... Lämna en. Rush. Ja, jag downar dem. Uppe fönster, sista killen. Ja. Jag är under det. Eller fick du honom? Nej, han springer iväg. Han springer där borta. Grön ping. Han bara löper allt han kan. Han är ingen själv. Fan. Jävla dick. Springer efter honom. Han kan inte komma upp här. Det är bara sten. Han springer längs. Aj. Han är färdig nu, eller? Vad
Ja, det är ja, det är en till kille. Ja, vi köper loadout här framme. Vad fan är det som händer alltså? Han blev bara down, så de har vunnit Gulag. Kan vara folk här bak. Fan vad heartbeat, tidig heartbeat är så jävla kraftfull alltså. Vill ge pengar till Ville då? Nej. Okej. Nej, munitions också. Eller, ja, vi kanske tar våra grejer. Ah, jävlar, eller har alla full munition. Vi ligger massa runt om. Vi pushar vårt drop sen. Ja, vi behöver plates alltså. Ja, jag tror alla behöver plates kanske. Vi har inte mycket cash här. Nej. Vi pushar droppet bara. Men se till om ni behöver munition. Ja. Jag är maxad dock. Jag har nästan ingenting. Jag kan ta jag också, men... Men då droppar vi. Ska vi ha lowbroten först? Ja. Jag droppar den. Droppar den här. Är lowbroten? Jaha, den är på hans sida. Var det bara ett lowbrot eller var det? Nej, ja. Det var bara ett. Ja, fan, jag ska bara plates också. Det finns, det finns hus som vi inte har lootat där borta. Jag missade helt översikt om vad som var vår period där. Okej, moving. Mm. Ja, det var lite kaotiskt den här situationen. Kaotisk minst sagt. Men kul starten då. Kul att vi inte dog. Eller, ja, nu är vi tillbaka på vinnarspåret. Har alla varit i Gulag den här runden eller inte? Jag har varit i Gulag. Du har inte varit i Gulag, tror jag. Okej. Okay. Nej, du är den enda som inte varit i Gulag. Just det. Oj, jag hittar cash, gubbar. Här är en sån här satchel. Jag har det. Får köpa lite. Fan, gud, köpa massa. Ja. Jag nästa råd med armor box. Ja, har vi det? Ska vi köpa lite till? Är det 6000 eller? Vi behöver 6. lite till. Ja, vi sitter på lite mer cash. Vi greedar. Most wanted eller? Här! Ping! Vi har fått igenom där. Japp, jag ser. Jag ser honom. Jag tar honom. Snyggt, bra! Finish honom. Wiped. Wiped. Han sa... Var det wiped? Nej. Nej, det var det inte. Han fattade ingenting. Jag vill någon gå fram och ta hans pengar? Ja, jag är på väg. Ta hans pengar så håller jag kollar. Ja, nu har vi råd. Ja, då gittar vi tillbaka. Nej, vi har inte råd. Vi har 5 och 9. Nej, men kom igen. Hade han plats där? Ja, jag har 2. Jag tog dem till mig själv för att jag gillar. Fy fan, vad själviskt. Här är ju också loot, att här kommer inte finnas någonting. Kanske det här lilla skjulet här. Kan inte bara sälja sin C4 eller? Ja, någon av er... Och någon av er kan ju ta och Most Wanted om ni vill. Varför ska vi ta Most Wanted? Eller ja... För cashen, jag vet inte. Det är en helikopter där uppe. Ska vi bara köpa plates? Ska vi skita i det här jävla armor plates grejen? Jag köper plates. Bättre att ha. Kom, vill du också kan köpa? Jag kan droppa. Kommer ju hitta pengar. Precis. Här kommer. Droppa 1000 här. Det ligger 2 stycken där. Åh, Most Wanted här ute hörni. Han klipper vi. Vi tar lastbilen dit. Eller jag tar bilen, jag tar den här bilen och så kan ni ta lastbilen eller du. Han som behöver lite plates på sig. Ja. Nej för fan, ja. Ska du ha någon? Ser ni Most Wanted i skogen eller? Ja men jag har 3 kvar också. Aha. Ta den. Ta den. De ligger säkert med sniper uppe där, men... Han åker jävligt snabbt, han är en bil alltså. Hoppa in i bilen. Ja, okej, jävlar. Jailbreak.
Ah, nu kommer det komma tillbaks folk. Ja. Tänk om att han måste ångra och ha det kontaktet nu när jag blir jailbreak. Ja, verkligen. Skjut på honom, skjut på honom, skjut på honom från bilen. Ja, jag kan inte se ett hit. Skjut honom, skjut honom, nu, nu, nu. Han var skit! Boys. Fick ju byggt upp någon skuld. Ja, men jävlar nära. Fan, för ett ja, det där var väldigt kul alltså. Vad dundrar efter då? Munitions box, nej det behöver vi inte än. Åh, måste åter där igen. What the fuck? Vi jagar dem, vi jagar dem, vi jagar dem. Hoppa in i bilen, hoppa in i bilen. Nu jävlar, vi tar dem. Kolla gubbar, jag är här, jag är här. Han ni tar en annan, okej. Nu är jag inte i någon by. Han kommer hämta upp dig. Han kommer. Han kommer. Vänta, jag har C4 redo. Jag har C4 redo. Få honom mot mig. Nej, han har han hoppat ut? Han har hoppat ut. Han är inne i huset bara. Boy, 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 crack, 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 crack. Shit! Shit! Kör, bara dra i bilen till affären fort. Ja, oh my. Ja, det kan. Ja, jag drar. Ja, ah, nice, jag drar ner. Jag droppar ner på mina grejer sen. De gör ett kontrakt här. De gör ett kontrakt här ungefär. Jag kan vänta på här. De gjorde ett kontrakt inne i Farmland, ser ni? Ja. Jag lurar på. Och skjuter på er, tror jag. Ja, jag syns jag har hört från Farmlands, från Farmlands. Är det ammunition box eller armor box? Aj, vad händer? Vart skjuter de ifrån? Ja, men jag sa ju det, där inifrån. Hej, jag behöver armor, gubbar. Ja, jag har lite. Nej. Tack, och jävlar vad mycket. Ja, det blir bra. De är inne i farmlands, typ hitåt, på blå marker. Okej. En helikopter? En helikopter. De landar här. En kille cracked uppe i helikoptern. Downa alla, destroy the vehicle. Åh! Oh! Åh jävlar! Call the kill. Åh, det är kill! Let's go bro! Shit alltså. Fan vad sjukt. Det var sjukt. Explosive rounds på sniparen är fan vad sjukt ass. Ajajajajajaj. Ja, fan du har den sniperna med sådana kulor. De här killarna är fucking tokiga nu alltså. Fan vad de skriker. De hade cluster strikes, de hade fucking allt. Fan vad snabbt det där gick alltså. Det var orsak. Fan vad härligt. Fan vad glad man blir när sånt här händer. Vi kan köpa en UAV eller kanske? Ah, köp gasmasker, jag tycker inte behöver. Ja, jag har de här grabbarna droppar ju typ 5 gasmasker. Nej, ah, jag har en gasmasker. Ah, riktigt nice. Jag sa, jag visste att de var här inne. De är här inne ett lag. Cluster strike här. Okej, vi pushar dem då. Nära här, jävligt nära här. Okej, moving. Ja. Oj, ja, jag fan, det är någon här. Ja. Fan, han är. Nej, det är en gulag. Han är där uppe. Ah, okej. Okay. Jag breakar shield. Down. Nej. And down. Jag pushar. Ah, jag fick illa. Jag sätter typ 2 skott på honom. Han sitter på så här liten tutt där uppe. De är runda. Han är framme. Team wipe. Vad fan? Ah, nice. Nu blir det lite röj här. Fan, vi skulle verkligen behöva en till UAV.
Kolla, han hade armor box. Fast vi hade fullt, va? Det kommer en lastebil mot oss. Oj, hjälp oss! Jävla... De är här inne också. Ja, jag sticker nu. De är close. Där uppe. Live marker. Ja, det är någon som droppade, så jag... Är det vad är det du lyssnar på? Är det hästar typ? Nej. Ja. Det är det. Okej, vad planen då? De var på blå marker alldeles nyss. Vi får tänka bara att ringen stänger nu, så det kommer vi komma. Ville, vi måste hålla ihop i den, Ja, Jag kommer till det. Vi har bra position här, vi har bra position. Ja, vi håller det här stora huset. Jag skulle vilja stå där... Kämpa lite för ögonen. Ja, jag är i den här jävla bountyn. Du skulle ju gärna varit här då, mitt i. Jag är upp. Jag kommer säkert bli sniper nu. Ansvar. Tänk att vi kan försöka hålla om det kommer några från stormen härifrån. Ja, ja. Att det slänger ett jätteöga dit. Det är till om vi ser någon. Okej, de dog. Bountyn dog. Det är alla sniper inte bara... Ah, här på poäng. Cracked down, team wipe. Bra. Han var solo. Jag vill scouta här uppe på, men jag ser fan. Oj, mycket här uppe. Här uppe är det mycket folk. Och Rassad här ute. Han köpte tillbaka där. Vad fan är min... Nej, jag ser dem. Jag pushar de här killarna. Jag finishade en av dem. Det är bra. Kom igen där ute, rakt där ute. Ja, det är en som droppar här höger också. Grön pink droppa. Ja, kille, one shot bakom den där högbollen. One shot bakom den. Jag kommer den här då. Han som droppar i låg. Gick shot once. Ja. Är de down alla eller? Där springer du. Crackat. Ja, prövde att ta klassen på mig. Nej, död. Ja, det är en till här borta, längre bak. Han är inne i buskarna typ. Nej fan, det här var en armorbox, helvete. Jag droppar en armorbox här om ni behöver. Jag behöver AR-skott. Jag behöver AR-skott, gubbar. Hör ni det? Jag är sniperad någonstans ifrån. Jag vet inte vart. Jag tror jag är... Nej, kommer precision. Jag klarar inte, skjuter dit om precision kommer. Jo. Jag måste... Kan han komma och ta mig eller? Ja. Gå någon annan och ta honom. Ja. Kan de droppa? Skit i det. Det kommer cluster. Eller? Kryp. Någon kan ta mig. Jag kommer inte längre än så här. Kan du droppa AR-skott eller? Har du VR? Nej, jag har. Fuck, sorry. Åh, jävlar. Ja. Tack. Fan, vad snyggt. Kom igen nu. Riktigt snyggt. Tick. Han skjuter mig. Vi drar upp andra sidan. Här. Det här är vi här. Oj, vad säger du? Kom, vi drar upp här. Här uppe är det folk, framför mig. Foka det. Foka rotationen, de är framför mig. Ja. Enemy UAV overhead. Ja, de är där, jag ser dem. Down en. Fan, de downar mig. Skruven. En till kille down. Pusha där. Fan. Du har det där. Nej, du driver! Fan! Oh my god, alltså!
active.